Hej och välkomna. Dagens video är en snabb update tänkte jag. Gå igenom främst om vad som är gjort i renoveringen 240 Turbo där. Och ja, tänker att jag ska ta med nu och visa er här. Så ska ni få se. Ja, i min förra video kanske ni redan har sett att det har hänt en hel del här nu i motortrymmet innan motorn ska i. Men det har även kommit dit ännu mer sen sist. Och ja, nu är det faktiskt nu är det nog inte så mycket kvar här innan motorn ska i. Det mesta, ja nästan allt skulle jag tro faktiskt har kommit på plats. Och är draget där det ska vara i den ordningen och så vidare. Ja, som ni ser sen förra videon tror jag om ni såg den del 1 där på motor ihopmonteringen så tror jag inte AC-slangarna var ditdragna. Nu är de det. Och ja, även till bränslet kommer jag faktiskt inte ihåg om det var draget och det är också färdigdraget nu. Jag vet inte hur ni gör eller men jag tycker det är skitviktigt faktiskt, i alla fall för min del. Speciellt när man gör en sån här renovering och att det ska liksom dras på rätt sätt och se ut som det gjorde, ja, mer eller mindre för fabrik. Så gott som i den mån i alla fall, för att jag har tjuvkikat väldigt mycket på originalbilar och hur andra har gjort för att se hur det ska vara draget och ja, det är så här det ska se ut i alla fall. Det ska vara jämnt och sitta högt och inte hänga på något sätt eller gå omlott varandra, utan det tycker jag är skitviktigt, för det gör ju liksom helheten. När man har lagt ner så här mycket tid och jobb så fan om man skulle liksom fuska med det, utan jag tycker det är skitviktigt liksom att göra hela vägen. Likadant som den här mattan. Att den har kommit dit tycker jag med gör jäkligt mycket på utseendet. Framförallt att det ser färdigt ut. Många som renoverar kanske struntar i att sätta dit den och sådär. Men jag tycker också det är viktigt att få den på plats. För det var ju så det var original och det gör väldigt mycket på utfyllnaden, utseendet liksom när allting är monterat. Och sen även har jag dratt den här extra som går till intercoolen där med relä och den här magnetventilen. Likadant här är det mycket små grejer som man har gjort som förmodligen ingen kommer se, men liksom hur allting är draget och ut här och så det ska se liksom naturligt ut. Elsystemet är ju färdigt också på båda sidorna. Det ska bara monteras ihop med det som det ska, som lamporna här till exempel och blinkis och lite jordkablar och sånt, men annars är det inte så mycket där. Så ja, även torkarmotorn är ju dragen och färdig. Jag vet inte om det var det sist med. Jag gjorde en egen lösning på jordningen där. Jag tycker den som följer med inte är så jädra snygg. Det är bara en sån här ful fläta, jättetjock och sådär. Det är ju sådana grejer som en annan kanske lägger lite extra tid på än många andra som kanske bara bultar dit det. Men då har jag ju dratt en egen jordkabel här. För det ska vara jordat, torkarmotorn. Just för att det ska se bra ut. Original sitter det ingen jordfläta kan jag ändå nämna. För då kommer många säga, men varför det ser inte original ut? Nej, det är så här att på originalmotorerna eller från början så sitter det som ett bläck under här som jordar. Det sitter inte på de här nytillverkade motorerna eller vad man ska säga. Och därför medföljer den jordfläta istället som man får sätta dit. Och den tycker inte jag är så snygg, så därför gjorde jag en egen jordkabel av den anledningen. Men sen kan man ju ändå sätta dit original kåpa eller vad man ska säga, där det står faktiskt Volvo Electrolux och så vidare. Så då ser det ändå bra ut tycker jag. Ja, det är jävligt skönt och få komma så här långt faktiskt och se kanske slutet på det. Det har jag sagt många gånger, men det är ju så. Även till kopplingsvajern där också har blivit monterad och hänger bara fritt där. Men ja.
Och jag håller på som ni ser här med motorn. Ni ska inte se alldeles för mycket för det är, jag håller på att filma om en nästkommande video som ska komma lite längre fram på den här. Ja, jag håller på med den med. Som ska in där. Och nu är det ju färdigt här inne för att den andra men för att motorn ska in där. Ja, det var faktiskt bara det jag ville visa er idag att nu är det så här långt kommet att det är fasen inte långt kvar. Får vi se. Det ska bli spännande. Ja. Det har vi det. Tack för att ni tittade. På återseende.